att det är ett så bra avsnitt om äktenskapsteori som ska flytta fram det på 16. Och jag säger det för att stryka under att det som jag gör med den här inledningen är väldigt mycket att stöka till det för dig. Så man kan också säga att försöka luckra upp och få igång en tankeverksamhet. Så att ni får möjlighet att uppleva och se någonting på ett nytt sätt, till exempel under den här första fältveckan nästan. Vecka men också i övrigt av kursen, andra delar av det. Och det är inte så bra att avsluta med det. Och sen när vi etiker kom på det så har jag liksom tagit ännu mera avstamp just i det. Att jag svarar inte på så mycket utan jag försöker att få er att börja tänka. Det är en bra fråga. Jag tror det är 1981. Det är söndag. Morgon. Jag sitter i köksbord i köket. Och så har jag en sån där 4-5 år på golvet. Jag sitter och skriver då på min avhandling som jag trodde snart var klar och jag disputerade sedan 91 bara. Han är snart klar också. Det blir lite tyst. Och ni känner sig inte igen den där tystnaden när man faktiskt kan, om man hör eller känner vad man gör, att någon tänker. Det blir något speciellt. Och vi pratar ju också med varandra på det sättet också. Vi märker det och då säger vi så här, vad tänker du på? Så jag sa det, vad tänker du på? Så ja, alltså, så nu har jag gjort 5. Och du är alltså inte klar än. Nej, det var ju bra, inte riktigt så här. Lite tyst igen. Sen. Det kanske tar längre tid när man är gammal. Det är väl sant. Jag kände mig inte, alltså, när man är drygt 30 känner man sig inte så här jättegammal. Men det kan gå med att jag är gammal. Det är lite relativt beroende på gammal man är själv. Men okej, jag fick väl sälja det och så fortsatte jag skriva lite grann på någon sida till som jag tror också kasseras här. Hon handlade med ett par tre böcker. Till att hon vek då en A4 sådär, så skrev hon först ett sida på ena sidan och så var hon på A4 så var den klar för att hon hamnade väldigt många böcker på ganska kort tid så här. Så var det tyst igen. Och så frågade jag, tänkte jag nu då? Då säger jag så, femåringen, alldeles precis. Säger hon så här, det är sant det här? Jag tänker på tanken så. Wow, säger jag. Wow, det är ju det som är vetenskapsteori. Nej, säger hon. Det är inte alls det. Tanken var att det tar längre tid när man är gammal. Och varför säger jag det här nu då, i det här sammanhanget? Ja, det finns många skäl. Ett är det faktum att den här rubriken att tänka på tanken kom faktiskt till på det sättet. Och en annan poäng är att det är kanske mycket lättare att tänka det som vi nu tycker är svåra tankar genom att veta att de är svåra. Och sen det tredje, naturligtvis kan vi tänka. Människor kan vi tänka, människor tänker. Det är helt otvetydigt så. Hur man gör när man tänker en annan fråga. Det var någon för några år sedan, en student alltså, som var väldigt kul. Det kanske finns en tankemuskel. Kanske jag.
sätt. Det är ju någon form av koncentration i alla fall. Det krävs någonting, en god koncentration. Men man kan ju fortsätta det där då. Alltså att, men alltså hur tänker jag? Och kursen handlar om att träna och utveckla sitt eget tänkande. Men inte bara sitt eget, utan också andras. Och inte bara sitt tänkande, utan också tänkandet om tänkandet. Sitt eget och andras. Ni har läst en massa teorier. Hela Payne så att säga är full av teorier. Men hittills så har ni huvudsakligen lärt er vad det står om teorierna. Alltså det är en sak att kunna berätta vad som står i en bok om en teori. Även om man då inkluderar någon form av reflektion över att det är kritik av och så vidare. Så det är en sak som är ganska skyldig till. Så hur man använder teorier för att analysera sin empiri. Hur man använder teorier för att jobba sig fram till nya förståelser. Då tänker man just med hjälp utav de begrepp som finns i naturen. Man har tagit det till sig som sitt sätt att tänka. Och det är något annat. Det är en annan process. En helt annan process. Och jag tror att det är väldigt svårt att sitta och läsa sig till det. Utan jag tror att det är ett väldigt typiskt exempel på någonting som man gör. Och sen upplever att man kan. Väldigt svårt att kunna det utan att man gjort det. Det är relativt enkelt att man har gjort det som det mesta. Förståelse, om man förstår den andra sätt att förstå. Jag kan försöka ta reda på hur jag själv förstår någonting. Men jag kan faktiskt också bli intresserad av den andra sätt att förstå. Istället för att säga att du har fel. Det är ganska ofta att du gör så. Jag har rätt och du har fel. Så väldigt mycket av så kallade dialoger handlar om det. Eller att man försöker förklara för någon hur någonting är. Håkan Törnebom, som är en av medförfattarna i den här artikeln som finns. Och han som lärde mig det där med förståelse i pluralis. Och det är en jättepoäng. Alltså förståelse är ett ord som de flesta använder. Förståelsehorisonter finns till exempel i hermeneutiken. Men förståelse räcker. Det säger att man accepterar att jag förstår på ett sätt, du förstår på ett annat sätt. Och i bästa fall, jag är faktiskt intresserad av hur du förstår det. Och om man verkligen är intresserad utav varandras sätt att förstå. Då är man inne i en kunskapsprocess. Då är man inne i något gemensamt kollektivt, gemensamt kunskapande som faktiskt leder. Och jag tycker också att det är mycket just det som fattas i det professionella, praktiska sociala arbetet. Vi socialarbetare är relativt bra på att förstå sociala situationer och vad det innebär. Vi är också relativt bra på att ha ord för känslor som kan uppstå i situationer. Men just tänkandet och förståelsen och på andras olika sätt att förstå är vi mycket sämre på. Ja. Det som blir lite, ska vi säga, sådär lite snoppet och lite platt och så här, det är ju att man kan sammanfatta det här och säga att det jag då pratar om, det är att bli mer medveten om hur man tänker. Bli mer medveten om hur andra tänker. Det är att bli mer medveten. Och så har jag blivit lite sur på just det där. För det blir lite konstigt då.
Men det gäller ju inte bara den här kursen, eller hur? Det gäller ju alla kurser. Det gäller liksom alla frågor. Svaret är alltid medvetenhet. Det är inte bra. Det måste slå sönder det på något sätt. Vad finns det för negativa aspekter av medvetenhet? Det är en sån här fråga. Som jag inte vill svara på. Att man tänker kan nästan hoppa över, men alltså hur? Om man gör sådär liksom snabbt, hur många har tänkt på hur ni tänker? Så ser han handen. Är det någon som kan säga någonting om hur ni tänker då? Ja? Nej, jag tittar på en fråga utifrån alla möjliga olika perspektiv för att kunna komma fram till vad jag tycker. De vrider och vänder på någonting. Ja. Och då har ju det här sättet kommit till på något sätt. För att man har ju kanske träffat någon. Eller man har blivit påverkad av någon. Och det kan man väl säga då är det som skiljer forskning från annan verksamhet väldigt mycket. Att man försöker ta reda på det. Och att man gör sig medveten om den processen. Och att man beskriver den. Det kan gå under rubriken som att referera, det kan gå under rubriken metodmedvetenhet, eller det kan gå under flera rubriker. Men att man försöker ta reda på hur man har kommit fram till det man har kommit fram. Att man redogör för hur man har gjort, och ofta har man som sagt blivit påverkad av någon. Till dagens fråga då. Kunskap. Vad är kunskap? Det är en lite skojig fråga, och jag har haft med den i många sammanhang, i många olika kurser på olika ställen. Och den frågan, den blir liksom svårare och svårare den ju högre upp. Alltså, doktorander har väldigt svårt att svara på den frågan. Och den är också svårare på termin 6 än vad den är på termin 3. Det är väldigt roligt. Men den är svår. Visst är den svår. Men det gäller då att våga ge sig i kast med den. Det gäller att våga börja fundera. Och vad, alltså man kan ju tänka sig, vad är kunskap för mig? Vad är det för någon annan? Vad säger då Thorén om kunskap? Finns det olika saker. Ett vanligt svar är ju det här. Eller hur? Det blir liksom, i alla fall som regel, så är det som kommer upp. Att kunskap är det jag kan. Det jag vet. I alla fall min kunskap är det jag kan. Någon annans kunskap är annan. Och börjar man tänka så, det är väldigt svårt att hitta någon gräns. Inte någonting som inte blir kunskap. Hur som helst så måste man då börja kalla de olika kunskaperna för någonting. Om man ska kunna föra den här diskussionen. Och så är det med alla diskussioner. Och det är det som också utmärker vetenskapligt arbete. Texten. Man kan säga så här också. Att man bryr sig om vad orden betyder. Man kan säga att man är noga med att definiera begreppen. Men det handlar om att kalla det för något. Och jag tänker så här, att en möjlighet att dela upp det här, det är att se att det kanske finns olika kunskaper relevanta för olika uppgifter. Då har jag en liten historia till. Den är från 1970 i Stockholm, Regeringskansliet, Socialdepartementet. En utredning om familjevård för vuxna missbrukare. En stor konferens, många duktiga proffs. Och sen så, den här gången var de här familjemedlemmarna som vi kallar dem inbjudna. De som de facto tog emot
de missbrukade sina hem. Som ofta faktiskt då åtminstone var familjejordbrukare. Det är en liten parentes, men det är verkligen en liten tanke. Jag tror nämligen att just det här, så det här var väldigt stökiga narkomaner. Lever ett kriminellt liv där de rörde på sig väldigt mycket. Det fanns inga staket, eller det fanns inga gränser, varken tankemässigt, känslomässigt eller fysiskt eller på något sätt. Det här snurrar oss av, så hamnar de då i så här familjejordbruk. En tydlig gärdsgård kring alltihopa. Där världen var väldigt väldefinierad och det var på det arbete och fritid och allting var innanför den här gärdsgården. Det kanske blev liksom lättare. Men, det var bara inte. Jo, vi pratade då om proffsens uppgift och amatörernas uppgift. Men då säger en ganska kraftig bonde resten sig upp där. Och sa nästan lite hotfullt så att säga. Ah! Det är för fan vis med proffs. Ja, just det. Det var inte enkelt vad min var det med proffs. Alltså om man menar att jobba proffsen mot betalning så är det ju inte så riktigt. Men menar vi något som är bra? Ord har betydelse. Ordets betydelse vandrar och ändras. Vad gör man då? Jo, då skaffar man sig en ny begreppsapparat. Då försöker man komma överens om en begreppsapparat. Eller man försöker komma överens om ord. Så att man menar samma sak med dem. Att de inte missuppfattas eller provoceras på ordet. Det var det vi gjorde på den här konferensen. Då kom vi på att man skulle kalla deras uppgifter för vardagsuppgifter. Så var det vissa som hade yrkesuppgifter. Annars var det forskningsuppgifter. Och mot de här olika uppgifterna så finns det då olika kunskaper som passar bättre och sämre. Alltså det är bra med yrkeskunskap. Det är det ni lär er på utbildningen. Ni får ord för det professionella sociala arbetet. Ni får teoretiska begrepp. Som ökar den teoretiska förståelsen. Men det är ett yrkesspråk som alltså är till för att prata med kollegor. Det är inte till för att prata med klienter. Och det funkar också, det har ni kanske märkt, va? Att man försöker i sådana här terapeutiska yrkesspråket en söndags frukost hemma så. Det funkar fan så dåligt. Så att det är väl en bra tanke att det finns olika uppgifter som då stämmer med, har relevans för olika kunskaper. Det är ett sätt att dela upp det, ett sätt att börja kalla på olika saker, ett sätt att få grepp om det, begreppsliggöra. Och då kan man ha en huvuddistinktion här, att det finns alltså vissa språk kan man säga, som funkar i olika sammanhang. Man kan tänka sig att man har bara ett språk i mötet, för klientmötet. Då kan man vara smart att prata det språket som klienten förstår. Det är inte det ni lär er här. Så här lär ni er då ett annat språk om mötet. Som man kan använda för att utveckla sitt agerande i mötet. Då har vi pratat begrepp. Strukturerat, kategoriserat. Så har vi fört ner det i en praktisk situation. Då har vi då det här problemet, att om man nu har en massa olika språk så förstår man ju inte varandra över de språkgränserna. Då kanske man måste ha någon som kan översätta. Och det är också en bra fråga. Vem är det som ska översätta? I både metodkurser och det som vi då inte kallar för uppsatskurs, utan som vi kallar för kursen med vetenskaplig undersökningsmetod. Ja. Så finns de här frågorna om vad vet, vart och vad det är värt att veta. Det tror jag också är frågor, det är frågor som ni också kan ta med er nu in i den här diskussionen om kunskap.
Okej, om man liksom kommer dit igen att kunskap är det jag kan och en annans kunskap är det som en annan kan och kunskap är liksom vad tusan som helst, så kan man inte få stopp för det då genom att säga, är det någon poäng med den här kunskapen? Är den värd? Och vetbart det syftar i det här sammanhanget egentligen på man kan ta fram det med vetenskapliga metoder. Man kan tänka sig att man tar fram andra kunskap på annat sätt också. Det här, menar jag då, har hittills varit ett sätt att försöka få igång någon form av tänkande som då förhoppningsvis kan göra att ni är lite bättre rustade nu. Att försöka se något nytt i det ni ser. I första hand under den här första veckan. Ni har inte de vetenskapliga redskapen, de professionellt vetenskapliga redskapen. Men ni har er själva. Och jag menar, ni har sinnen. Som har kommit ganska långt att använda. Och huvuduppgiften är alltså att hitta någonting som vi sen ska borra i, vrida och vända på, undersöka på det mer systematiska sättet. Vi kallar det för en social situation, en bit av det här fältet som jag har fått tydliga. Och alla vet att det som driver en att lära sig något, att undersöka något, att ta roligt, det är intresse. Sen så, som vi sa igår här, så ska vi då lite mer systematiskt hämta in en pry för den andra fältveckan. Söka ny kunskap. Och det ni har också fått för att söka ny kunskap, det är ny kunskap att söka den. Jag ska göra båda lite grann mellan begreppen kunskap och information. Det finns ju en del empirister, eller fanns i alla fall, när positivismen startade då som en sund motreaktion mot mysticismen. Där man då sa att strunta nu ett tag i vad de tråkiga prästerna säger och bara tänka själv. Lita på dina sinnen. Lita på vad du ser och känner själv. Och då var det en del som sa att det finns en del som fortfarande säger det att alltså, det liksom den mest sanna kunskapen på något sätt är den här empiriska upplevda kunskapen med egna sinnen. Så kan man tänka. Man kan också tänka att kunskap blir till genom de här sinnena. Men inte av sig själv. Så de är inte kunskap själv, de blir inte kunskap själv, men de blir det just genom tänkandet. Att vi producerar kunskap med hjälp av våra sinnen genom tänkandet. För att kunna tänka då så måste vi, åtminstone om vi ska kommunicera med någon, så man skulle kunna säga att vi producerar kunskap genom sinnena, genom vårt tänkande, genom vårt språk. Och så finns det en del som jag tycker är sympatiska, jag ansluter mig till, som menar att det faktiskt också krävs handling. Åtminstone om man ska ha någon nytta av något, så måste det kunna manifesteras i
Jag tog med mig det där förnuftet i tids, vetenskapens tidsålder. En sån här underbar liten bok då. Som dessutom är vacker. Och som bland annat lyfte den här poängen. Handling. Och vad är det för handling vi pratar om? Jag tror jag skulle vara beredd att säga att om man ska koka ner eller koncentrera sig på någonting speciellt om socialt arbete, då tror jag att man skulle kunna säga att det handlar om mänskliga relationer. Och i de här mänskliga relationerna då produceras kunskap, men det produceras naturligtvis också känslor och tankar, allt. Då pratar jag om kunskap på ett annat sätt än information. Det här är också någonting som jag har lärt mig av min gamle Nestor, mästare som fyllde för 95 år på söndag. Det kommer jag aldrig att glömma, det var en föreläsning ganska länge sedan när han bara så hävdade plötsligt att det finns ingen kunskap på biblioteket. Jag vet att jag reagerar väldigt konstigt på det. Det finns ingen kunskap på universitetet. Kunskap i en bok. Det kan man ju tycka är lite konstigt när man hör det sådär, om man inte just har tänkt på den där diskussionen. Att vi måste ta till oss informationen och göra någonting med den. För att det ska bli användbar kunskap. Vi säger ju ibland nu mer i vår kultur, i vårt samhälle, att det har blivit mera öppet, mer demokratiskt. Så hänvisar man ofta till att alla har tillgång till i princip all information. Och kravet uttrycks ju också, att få vara med och så där, uttrycks också i termen av att bli informerad. Jag har inte blivit informerad. Jag har inte fått vara med. Och då kommer också en väldigt bra fråga. Alltså, vem är det då som kan ta nytta av all den här informationen? Alltså, vem är det som drunknar i den? Information, framförallt från en statlig struktur, så har jag alltid använts för makt. Struktur, maktredskap. Vem är det som blir offer för den maktstrukturen? Vem är det som kan använda informationen så att man kan göra någonting som man själv vill? Vem är det alltså som kan göra den till kunskap? Vem kan välja? Raka information. Vem kan analysera information? Och jag vill påstå att även om många uttrycker det jag har sagt på ett annat sätt, så har jag hållit mig till en ganska känd vetenskapsteoretisk skola, tradition.
där är rätt mycket gick till Svenhavn och så där där finns med skatt. Så hon är ju så pass gamla så jag vet inte riktigt. Hon får ut en form av traditionell dotter. Men alla ställer den här frågan alltså, som ni nu ska fundera. Och alla ställer den och ingen kan riktigt svara på den. Vad är kunskap? Vad är vetenskaplig kunskap? Man kan säga att det är någonting man kommer överens om. Och er kursbok är inget undantag. Så det är ni. Det är samma fråga. Jag ska försöka koka ner det här lite grann. Som Therese sa så det finns fler rubriker att tänka på tanken. Det här föreläsningen är en soft rubrik. En föreläsning för att få igång det egna tänkandet. Det vetenskapsteoretiska tänkandet. Det finns alltså väldigt många uppfattningar om vad vetenskapsteori är. Det gör det. Och något som jag tycker att man glömmer lite annat i den diskussionen, det är just kunskapssynen, eller överhuvudtaget kunskapssyn, människosyn, samhällssyn. Vad har jag för människosyn? En bra fråga. Att man inte bara håller sig exklusivt i kunskapen som om det var något fritt svävande universum. Utan att man inser att det är en del av samhället. Och människan. Så människosyn, kunskapssyn och samhällssyn kan vara begrepp, tankar som man kan föra in i den här diskussionen om vad kunskap är. Att se det som språk tycker jag själv är väldigt praktiskt. Alltså att se olika teorier som olika språk. Att då vetenskapsteori är språk om olika vetenskaper. Sätt att tala om det, sätt att förstå det. Kan man göra det här på alla ställen? Är det en exklusiv akademisk verksamhet? Går det att tänka på det här sättet utanför akademin? Kan man tänka sig att man gör det här både i forskning, i utbildning och på så kallade praktiska fält? Det är det vi hävdar i artikeln i alla fall. Om man nu skippar det vetenskapsteoretiska så blir det ganska självklart att kunskapsutveckling kan ske på alla möjliga olika ställen och sker hela tiden på alla möjliga olika ställen. Det är bara det att det kallas olika ställen. Kanske olika status. Det finns olika medvetenhetsgrader. Och då ses vi igen klockan 4.
innan vi går. Vad är det ni ska göra? Ja, jag tänkte att jag skulle påminna er om det. Det är de här sakerna som vi vill att ni ska diskutera i grupperna. Vad är kunskap? Finns det olika kunskaper? Och vad heter det i så fall, de här kunskaperna? Vad är vetbart? Vad är värt att veta? Och hur vet man i så fall det? Sen kan de här frågorna leda in på andra områden. Kan ni halka in på någonting som ni tycker är väldigt roligt i era grupper att prata om? Det är helt okej. Vi ser fram emot att höra vad ni har diskuterat i olika grupperna efteråt. Men, och sätt det gärna i relation. Alltså, använd er av det som ni har lärt er hittills på den här utbildningen också. Vad är det för saker som ni lär er på den här kursen? Varför är det viktigt att lära sig teorier? Vad ska vi ha vetenskapen till? Eller är det så att vi blir socialarbetare bäst när vi är ute och tittar på hur andra gör? Eller vi möter med våra brukare? Eller vad tänker ni? Vad tänker ni är det viktigaste? Är vi klarare så, om vi ska göra? Mm. Ser ni mig? Vi ser fram emot att höra hela diskussionen. Thank you.